Titta vilken gullis va. Oj vad fin, vilka färger. Och blond i håret som... Vad är för håring sitter här då? Va? Du ska bli filmstjärna. Kan man inte hålla på att ducka. Kolla vilken snygg svans. Och vilka hovar. Va? Blond som hästen. Oj. Doften. Tonåringen. Gubben. Hej, hej. Han är lite pigelin, så vi står inte still med. Han går på bakbenen lite. Tjena! Har du fått en släta lilla trotten? Hej! Han är där uppe. När måste vi gå upp i ordning han då? Ingen ordning, sa de inte. Jaha, men pappa kanske går upp. Få ett gnägg. Va? Precis, det är bra. En gnägg. Tionde april 2011 och Elsa Melander ska... rida Gotlandsrusset tror jag det var, Gustav, här på Bergsåker i Sundsvall. Metropolen för denna travsport. Ser hästen liten ut så kan det vara för att den är liten, ja. Och Elsa är ju stor som hästen nästan. Och här kommer då 500 hästkrafter på upprakan. Men skulle lätt slås av en hästkraft. That's for sure.
Om ni undrar så är han här, den blå Michelin-gubben. Dun, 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 dun. Hästhandlaren Kenneth Melander. Ja, och här har vi den smala Michelin-pojken. Pingvinpojken. Ja, vad har vi här då? Flodhästen. Ja, vad har vi här alltså? Här är mamma. Det är mer att krama av varje gång man träffar henne. Ja, visst vet jag. Ja. Storbonden själv. Stolt far. Utan djur. Ja. Elsa var diskad men. Ja. Jag fick en bild på fyran och så diskade. Nästa röd fyra, det är Hilda. Nästa lopp. Nu? Nästa lopp, ja. Vad har de paskor? Vad har de? Nej, ett rad. Det kan du galoppa. Jag har inte. Jag har en där. Tappa den här. I dagens andra lopp nummer 1, Tyson Wolf. Det är dags att börja nu, du ska in här. Är det samma igen? Nej. Nej. Jaha. Okej. Okay. Hilda, ta ryggen på allt här. Du ska baka på honom sen då. Spännande. Är man rätt informerad så kommer Hilda köra, jag tror också ett Gotlandshus. Vad vet jag? Kan vara så. Nej, den heter Simone. Tror jag. Vi får la se om jag har rätt eller fel. Det ligger bra. Och på tredje plats har vi nummer 5, Stenens variant.
Simon E var det. Inte Simone. Simone och Simon E. Hur ska jag gå här nu, ska jag se. Här ska vi se. I ledningen av nummer 1 staden i Sussuri. Längre ner följer nummer 3. Petros Kinda. Nummer 5 Sten Svajan. Nu är det fram på platsen här. Vi har i platsen nummer 7 och första insatt. Oj. Och fina benvärmare har vi. Åh, riktigt duktig. Ja. Lilla, ja, jag trodde det var Simone. Men det var Simon, det var Simon E. Det var ju Simon E. Va? Som har sån fin fläta. Va? Och så har vi Hilda M. Hilda M. Ja, jobbet att springa så där långt. Ja. Vad sa du? Ska du ta med den här hästen? Alltså, jag ska tävla en gång till. Det här är ju som taget ur någon engelsk tidning, vet du. Åh, vad tjusigt. Ja, det var fint. Ungdomstrav på frammarsch. Så är det fint, va? Vad som bild ur en tidning.
Och kolla, där har vi dem. Här har vi dem. Här var det tomt. Här är avspolning och sånt. Dun, dun, dun. Nu är det avfettning och tvätt. Och klia ben. Ja, klia ben. Glasögon av. Alltså, är det Elsa nu? Är den i fattigbom eller nej? Han är ingen bomull. Nej, inte. Det är du som ska åka nu. Ja. Ja. Här, jag tyckte det stod Sälja, men det stod... Prova att köra utan den. Salle. Gick och vann, Kim. Ja, grattis. Jag ska hämta bomullen. Va? Elsa är lite blyg. Så, va? Salle. Det är ju sånt här som är till för filmen, Elsa. Du, så, coola glasögon. Bra, jättebra. Så. Ja, det är så fint så. Det är så fint så. Ja, så ramlar in emellan här. Men du vet vad? Stå stilla, Kristian. Du har ju spegelbild. Då gör man så här, va? Så. Så. Nummer 4. Är allt? Jag har en där nu. Ja, håller den på att böka mycket? Håller den på att böka mycket? Ja, håller den på att böka mycket? Ja, fin. Fin häst. Fin häst. Ja, du vet. Du är duktig. Vilken är det? Nej, va? Ska jag ta av allt första? Titta, det där såg skönt ut. Oj, vad rasar. Hårfällen. Var bor snön? Alltså jag vet inte vart de bor. Men alltså... Oj. Han bor där. Men alltså han har ju... Vila, du kan ha någon växte. Ja. Vill du nafsa på kameran, va? Vill du nafsa på kameran? Hallå, nu har jag så svårt. Hej. Där har vi Simone och fin fläta där. Simone, nej, Simon är. Det är lite kul att du heter så, tycker jag.
Ja, fy, och vad, Nassa, Nassa är lite grann. Gör det det? Ja. Ja, det är fin då. Fin bosin vill jag säga, vet du. För du är så liten, du är som en stor hund. Som säger gnägg. Vågar jag klappa honom också? Få se då, se då. Klappa, jo. Snäll. Ja, ja visst. Ja, ut i friska luften. Eller lite friskare. Breathe in och titta, vilken stor häst. Ja, det är farbror Jons häst, vad säger jag, bil? Jag råkar säga häst. Hej, vad fin du är. Va? Jättefin. Tjusig. Och vad hög du är. Stor häst. Stor häst. Ja, titta ut då. Stor, vacker häst. Herregud. Tänk att jag har ridit på en sån som dig. Två gånger. Jajamensan. Här är min pojke. Han är inte lika stor som dig, men får man klappa det, tror du? Får man det? Får man det? Så här, ja. Jag tittar här, vet du. Ja. Klappa lite försiktigt sådär. Helst när han har morötter, tror jag. Det är fint. Får man se en lång tunga då? Går det? En lång tunga. Mm. Ja, det var allt ifrån denna lilla utflykt i Bergsåker. Denna arla morgon idag, så det är väl lite eftermiddag kanske, men ändå. Söndag, typ 10 april. 11. 11? Ja. Är sant? Ja. Min klocka. Ding!